Hej och varmt välkomna till det här webbinariet som handlar om AI-genererat övergreppsmaterial. Vi som arrangerar idag är Childhood, Internetstiftelsen och Women in AI. Mitt namn är Paula Guedemonto och jag är generalsekreterare för Childhood. Childhood, kort, är en stiftelse grundad för 25 år sedan av drottningen med syftet att förebygga sexuella övergrepp mot barn. Vi har sedan mycket tidiga dagar jobbat med teknik som en väg att förebygga och fortsätter göra det. Sedan 3 år tillbaka driver vi ett projekt som heter Stella Polaris. Och det är ett 4-årigt projekt med syftet att accelerera AI i kampen mot sexuella övergrepp mot barn. Och Stella Polaris är en hubb, och i bemärkelsen hubb så sammanför vi aktörer. Det är också det vi gör här idag. Så vi vill sammanföra aktörer för att förstärka och påskynda hur vi använder AI för att stoppa detta. Och vi gör det här med finansiering av Svenska Postkodlotteriet. Så jag vill passa på att tacka. Allt vi gör vi tack vare bidrag och gåvor från privat hand. Det är möjligheten för oss att verka. Eftersom vi jobbar med att förebygga sexuella övergrepp mot barn och med teknologi i allmänhet och AI i synnerhet, så är det här med AI-genererat övergreppsmaterial en fråga som är väldigt aktuell och väldigt nära oss. Vi ser i dagens webbinarium och det intresse det rönt och röner att det är en fråga som engagerar många. Det gör oss otroligt glada, för vi har långt fler deltagare än vad vi någonsin trodde idag. Välkomna allihop. Det är en viktig fråga. Vi behöver vara många som tar i den och som förstår den. Så tack och välkomna. Och med det vill jag ge ordet till mina medarrangörer här från Internetstiftelsen och Women in AI. Och det är i första hand då Jannike Tillå, kommunikations- och affärsområdeschef från Internetstiftelsen, och tillsammans med Jonna Hillblom, ambassadör på Women in AI. Varsågoda. Tack. Ja, jag heter alltså Jannike Tillå och jag är kommunikations- och affärsområdeschef på Internetstiftelsen. Vi är en oberoende stiftelse som hanterar den svenska toppdomänen .se, och överskottet för pengarna som vi tjänar på att alla betalar sin domänavgift varje år återinvesterar vi i olika satsningar för att bidra till ett internet som är positivt för människa och samhälle. Vi jobbar med digital kompetens i skolan för pedagoger. Vi jobbar med utbildning av allmänheten kopplat till säkerhet, integritet, föräldraskap på nätet. Vi jobbar med att undersöka hur digitaliseringen påverkar individ och samhälle genom svenskan och internet. Och vi arbetar med mötesplatser och konferenser. Vi svarar på remisser om allt mellan himmel och jord som rör det digitala. Och vi vill ha en balanserad dialog om utvecklingen kring internet och AI. Vi vill säkerställa att vi inte ryggar för de svåra frågorna. Och vi vill att vi har en balans när vi pratar om teknikutveckling. Vi är mitt inne i ett skifte som påverkar oss alla, och vi vet inte ens i närheten av hur det kommer sluta. Och vi ska inte stå handfallna inför tekniken. Vi måste våga prata om att det finns fantastiska möjligheter och vinningar och också utmaningar. Därför är vi med här idag. Det här som vi kommer att tala om idag med framstående experter på området tillsammans med Childhood och AI, Women in AI. Det är en väldigt viktig del i att faktiskt våga prata om de här frågorna och få till bra, hållbara lösningar så att barn kan vara säkra i en allt mer digital värld. Jag lämnar över till dig. Tack. Jonna Hillblom heter jag och jag är ambassadör för Women in AI Sverige. Och vi är den svenska delen av den annars globala ideella organisationen Women in AI som grundades i Frankrike 2016. Och vi har varit verksamma i Sverige sedan 2020 och vi spänner idag i dagsläget över 150 olika länder och når ungefär 15 000 medlemmar som är aktiva inom just AI-sfären.
Då säger jag varmt tack till våra medarrangörer här, Internetstiftelsen och Women in AI. Tack för att ni är med idag. Och innan vi kastar oss in i kärnämnet med AI-genererat övergreppsmaterial så vill jag att vi tar en stund att förstå själva frågan om sexuella övergrepp mot barn. Och då vill jag ge ordet till min kollega och vice generalsekreterare Britta Holmberg från Childhood. Varsågod Britta. Tack så mycket Paula och tack till er alla som är med oss idag. Vi är så glada över att det finns så stort intresse och över att det är en så stor och väldigt bred grupp som är med oss idag. Vi ska prata om AI-genererat sexuellt övergreppsmaterial alldeles strax. Det är det ni är här för att lyssna på. Men för att förstå vad det innebär så behöver vi också förstå vad sexuella övergrepp mot barn är. Och eftersom ni är en så blandad publik, en del av er vet vi jobbar i princip dagligen med det här, vet det mycket väl. En del kanske hör till en grupp som helst låter bli att prata om det för att det känns jobbigt. Ni som kanske inte ens vill tänka på det. Så jag vill ändå vi vill börja med att ge lite baskunskaper så att vi alla har grunden att utgå ifrån när vi diskuterar vidare. Och den uppgiften har jag fått. Det första att ha med sig det är att sexuella övergrepp mot barn är vanligt. Det drabbar vart fjärde barn i Sverige. Den siffran kommer från en undersökning som Stiftelsen Allmänna Barnhuset gör regelbundet. Där man frågar mer än 3000 gymnasieungdomar om deras erfarenhet av övergrepp i barndomen. De frågar om man har varit med om att någon har övertalat dem, pressat dem, tvingat dem till olika sexuella handlingar fast de inte ville. Och där den senaste tillfället så svarade 1 av 4 att de har varit med om det. 1 av 4. Så det är vanligt. De frågade både om penetrerande övergrepp, andra former av kontaktövergrepp och blottning. Och när det gäller de grövsta formerna, de penetrerade, så är det faktiskt 15% av flickorna och 5% av pojkarna som säger att de har varit med om det. Så det ska vi ha med oss. Ett annat sätt att mäta, för det här är något man frågar om erfarenheter av barndomen. Ett annat sätt att mäta är förstås att se hur många sexuella övergrepp mot barn som anmäls till polisen. Och titta på den officiella statistiken. Och då vet vi också med oss från den typen av undersökningar man frågar barn att max 10% av övergreppen ungefär brukar anmälas till polis. 2023 fick polisen in över 11 000 anmälda sexualbrott mot barn. Så under ett år 11 000 sexualbrott mot barn. Och varav nästan 4 000 var då våldtäkt mot barn. Nu ska jag bara se om jag kan så. Den typ av sexuella övergrepp som ökar snabbast är kanske inte så förvånande just de digitala övergreppen. En annan undersökning som just Allmänna Barnhuset har gjort visar att ungefär 18%, alltså 1 av 5 av eleverna i 9:an har blivit ombedda att utföra sexuella tjänster på nätet. Så övergreppen digitaliseras, men tyvärr har det inte blivit helt lika enkelt att anmäla sexuella övergrepp. Så det här är ett litet tips till polisen. För i Sverige kan man inte anmäla sexuella övergrepp online utan det kräver att barnet antingen fysiskt går till polisstationen eller ringer in och anmäler. Och ni som känner barn vet att barn inte idag använder telefon för att ringa. Så sexuella övergrepp mot barn är vanligt. Men trots att det är så vanligt och trots att vi haft MeToo och vi är ett allmänt upplyst samhälle med sexualundervisning i skolan, föräldrar som är närvarande och lyssnar och pratar, så är det fortfarande en fråga som är otroligt omgiven av skam, stigma, oförstående, missförstånd. Och det leder till att många barn, även i Sverige idag, inte vågar berätta. 1/3 av flickorna och 2/3 av pojkarna i de här undersökningarna som jag nämnt berättar inte för någon. Och om man berättar så är det allra oftast till en kompis, en jämnårig.
Ett av skälen till att de inte berättar, och särskilt när det gäller digitala övergrepp, det är att barnen, ungdomen, själv har gjort någonting som föräldrar eller lärare eller andra har sagt att man absolut inte ska göra. Delat nudes, haft kontakt med någon som de bara träffar på nätet, pratat sex med någon som de kanske faktiskt till och med förstår är äldre. Och just det där att det kan ha uppfattas som att det finns en viss frivillighet från barnet initialt, eller att barnet uppfattar det som ömsesidigt, är någonting man gör med samtycke, det är spännande och pirrigt, och sen utnyttjas mot barnet, är det som gör att skammen och skulden blir extra stark när det handlar om internetrelaterade övergrepp. Så barn och unga gör sådana saker. De testar, de gör saker på nätet som man kanske som också föräldrar säger att de inte ska. Ungefär 13% av 9:e-klassare har visat bilder på sig själva eller andra i sexuella positioner på nätet. Så det är sånt som barn och unga gör. Inte alla, men många. Och 2 saker som är jätteviktiga att ha med sig, det är att små barn aldrig kan samtycka. Små barn under 15 aldrig samtycka. Och även de äldre barnen, de över 15, mellan 15 och 18, har rätt till ett särskilt skydd från att utnyttjas, även om de har gjort något som de inte borde. Så det är otroligt viktigt att vi tänker oss för hur vi pratar om de här frågorna. Att vi inte, när vi pratar om någon som utsätts eller när vi pratar och försöker varna våra barn, att vi inte gör det på ett sätt som skuldbelägger barnet. Vi kan påverka det här. Vi kan göra det enklare för barn att berätta. Vi kan göra det svårare för dem. Vi kan öka skammen. Vi kan minska den. Och det är allas vårt ansvar. Så kom ihåg det. Det är aldrig barnets fel. Så på tal om det, jag pratade om yngre och äldre barn. För det är också viktigt att komma ihåg. När vi pratar om sexuella övergrepp mot barn så pratar vi om alla barn. Och enligt barnkonventionen så är det barn 0 till 18 år. Alla barn. Och vi vet också att tonåren är faktiskt en period då flest barn utsätts. En annan sak som är viktig att ta med sig är att en bild kanske många av oss har om vem som är förövare inte nödvändigtvis stämmer överens med verkligheten. För fortfarande varnar vi ofta barn för att inte följa med främlingar, inte prata med främlingar på nätet, akta sig för det okända. Det ser lite olika ut i olika länder, men i princip alltid är det så att majoriteten av sexuella övergrepp mot barn begås av någon i barnets närhet. Någon barnet känner. I familjekretsen, jämnåriga, i skolan, på fester, fritidsverksamhet och så vidare. Så inte väldigt sällan faktiskt en fullständig främling. Och det gäller också på nätet. Det är ofta någon som barnet också känner offline. Och ofta någon som också själv är minderårig. En annan missuppfattning det är att övergrepp på nätet kanske inte riktigt är så allvarliga. Inte på riktigt. Men det finns svensk forskning som visar att övergrepp som sker online kan vara minst lika traumatiska som de som sker offline. Och det tillsammans med att barnets utsatthet på nätet ökar gör att vi kanske alla är oroliga och kanske en del av er är här just därför. Och det är förståeligt. Vi har ett historiskt sett gigantiskt experiment med ett princip helt oövervakat, oreglerat internet där vuxna kan direkt ha kontakt med barn. Det som också är viktigt att ha med sig är att faktiskt många barn navigerar de riskerna. Det är inte så att alla barn utsätts hela tiden utan något skydd. Utan många barn har med sig skills, eller de klarar av det. De kanske stänger av, de blockar, de anmäler, de berättar för en vuxen. De kanske utsätts för någonting som faktiskt är väldigt obehagligt, men med trygga vuxna kring sig så kan de hantera det ändå utan att bli långsiktigt traumatiserade eller de hanterar det bra längre fram i livet. Men samtidigt så är det en del som far oerhört illa. Och vi vet också att en del barn löper extra stor risk att utsätta. Och sorgligt nog så är det samma barn som löper extra stor risk
eller som är extra utsatta också utanför nätet. Barn som har tidigare erfarenheter av att ha blivit utsatta för sexuella övergrepp, extra stor risk att bli utsatt igen. Barn som lider av psykisk ohälsa, NPF-diagnoser, intellektuella funktionsnedsättningar. Barn som är ensamma, som saknar trygga vuxna kring sig. Hur många barn vars dokumenterade övergrepp sprids på nätet, det vet vi inte riktigt. Och många gånger, särskilt när det gäller små barn, så vet de nog inte det själva heller. Och kan därför inte anmäla. Men vi vet att antalet bilder och filmer som cirkulerar på internet är enormt. Alla stora internetplattformar, Snapchat, Facebook, Instagram och så vidare, de lyder under amerikansk lag som gör att de är skyldiga att rapportera in misstänkta övergreppsmaterial till en amerikansk organisation som heter National Center for Missing and Exploited Children, det kallas NCMEC. De granskar och skickar vidare det här materialet till relevant polis, Interpol, nationell polis. Under 2022 fick organisationen in 32 miljoner rapporter med över 88 miljoner filer misstänkt övergreppsmaterial. Och den siffran har ökat explosionsartat de senaste åren. Det är inte så att alla de bilderna är bekräftade övergreppsbilder. Det finns också en del som cirkulerar, alltså många som cirkulerar väldigt, väldigt stor mängd och en del som inte är bekräftade. Men det är ändå en indikation på att det är ett stort problem. En annan siffra, om man mäter från ett annat håll, som visar på en stor efterfrågan, det är från ett projekt som vi på Chalder har varit involverade i. Vi har varit med och finansierat framförallt utvärderingen av en chatbot som har utvecklats av Internet Watch Foundation. Den heter Rethink och lanserades på Pornhub UK. Alltså den brittiska domänen av Pornhub. Och den aktiveras när någon försöker söka efter, där man har tagit fram många termer, sökord som triggar den här chattbotten. Till exempel om man söker på toddler, 2-åring och så vidare. Sånt som man absolut inte ska söka på på Pornhub helt enkelt. Så när det här triggas så får användaren både en varningssida som säger att det du söker efter är olagligt och då kan man bara lämna sidan, stänga ner. Men man kan också interagera med den här chattbotten. Under den första månaden som den här chattbotten användes så aktiverades chattbotten 174 000 gånger. 174 000 gånger under en månad på Pornhub UKs hemsida sökte någon på sökord som indikerar att man söker efter övergreppsmaterial på barn. Så det är också en signal på hur stor efterfrågan är. Och varför är det här relevant då när vi pratar om varför är det här, vi pratar om sexuella övergrepp, övergreppsmaterial. Vad vet vi egentligen om hur det hör ihop? Det här är en forskningsområde som är i utveckling. Det är mycket vi fortfarande inte vet. Men när man frågar de här personerna själva, de som själva går in på Darknet, söker efter bilder och filer på barn som blir våldtagna och utnyttjade på olika sätt. Vad säger de? Det finns en anonym undersökning från en finsk organisation som heter Suojelun Lapsia, eller Protect Children på engelska. Där de har vänt sig direkt till de här personerna och gjort en anonym enkätundersökning på Darknet. Personer som säger att de regelbundet söker efter övergreppsmaterial. 12 000 personer svarade faktiskt. 12 000 personer svarade på enkäten på Darknet. Och 37% av dem säger att deras användning av övergreppsmaterial har redan lett till att de sen har tagit kontakt med ett barn i sexuellt syfte i verkligheten, utanför nätet. 52% sa att de var oroliga att när de tittar på övergreppsmaterial att det också skulle leda till att de får högre risk att utsätta barn för sexuella övergrepp.
Så för att sammanfatta. Sexuella övergrepp mot barn är vanligt. Internetrelaterade övergrepp växer särskilt snabbt. Och av många olika skäl så är det ofta väldigt, väldigt svårt för barn att själva berätta. Det är otroligt starka känslor av skuld och skam kopplat till att bli utsatt online. Och jag nämnde lite det här med att faktiskt det kan vara ännu värre att bli utsatt för övergrepp online. Och en viktig del av det är ju just där att vetskapen eller oron för att bilder av dig i en otroligt utsatt position när du utsätts för övergrepp cirkulerar på nätet. Du har ingen aning om vem som ser dem och hur du ska få bort dem. Så som ni hör, det är en omfattande och en komplex fråga. Men det går att förebygga. Och vi är övertygade om att teknik har en väldigt viktig roll för att stoppa sexuella övergrepp mot barn. Det är uppenbart att det finns mycket att göra, inte minst för att skapa säkrare plattformar, att underlätta för de som utsatts för att få bort bilder och filmer som cirkulerar på nätet. Och omfattningen av internetrelaterade övergrepp har som sagt växt ofattbart snabbt de senaste decenniet, och det var innan utvecklingen av AI tog fart. Redan i somras larmade organisationen ECPAT, som driver en hotline dit man kan rapportera in misstänkta sexuella övergrepp mot barn, dokumenterade övergrepp mot barn. De varnade redan i somras för att de ser en kraftig ökning av AI-genererat övergreppsmaterial. Så därför är det viktigt att redan nu, eller åtminstone nu, lyfta frågan om hur kan generativ AI missbrukas? Och vad kan vi göra åt det? Men innan vi ska lyssna på panelen som ska prata om det, så behöver vi förstå mer vad generativ AI är. Tack. Stort tack till dig, Britta, för denna introduktion till ämnet lite bredare. Och som du sa, vi behöver förstå vad generativ AI är. Och för att hjälpa oss med grunderna här så vill jag ge ordet till en annan kollega till mig, Erika Olsson, som är projektkoordinator för vårt projekt Stella Polaris. Erika, varsågod. Tack Paula. Ja, jag tror inte att det undgått någon att vi har sett en enorm utveckling inom AI de senaste åren, och framförallt inom generativ AI. Jag kommer inte gå in så mycket på vad vi menar med AI, men vi pratar ju såklart om datorsystem som har förmågan att tränas på träningsdata och utifrån specifika instruktioner utveckla algoritmer för att bli bättre och bättre på den uppgift de ska utföra. Det finns lite olika typer av modeller när vi pratar om AI, och de är olika bra på olika syften. Det kan röra sig om till exempel språkmodeller som är utvecklade för att förstå språk, eller kanske som i det här fallet generativa modeller. Som namnet antyder så är de här särskilt utvecklade för att generera nytt material, och såklart så ligger det där också i grunden enorma mängder träningsdata. Och just generativ AI, de baserar sig i alla fall nu de senaste versionerna på någonting som vi kallar för multimodala system. Vi har sett en enorm utveckling också inom multimodala system, och det är lite förenklat de systemen som tillåter oss att ge en instruktion, det vi också kallar en prompt, till ett AI-verktyg och sen få ett svar i form av en annan media. Så att de här multimodala systemen, de har en förmåga att hantera olika typer av material och olika typer av media. Och den här konsten, vill jag nästan säga, att kunna prompta fram vilken typ av material man vill be modellerna att skapa, det har vuxit fram som nästan en helt ny yrkeskategori och inte minst en konstform. Jag
det finns otroligt många sådana här generativa AI-modeller och särskilt när vi pratar om text till bildmodeller som är de vanligaste. Jag tror säkert att många av er känner till de stora namnen, till exempel Midjourney som är utvecklat av företaget med samma namn. Vi har även DALL-E som är utvecklat av samma företag som ligger bakom ChatGPT, nämligen OpenAI. Och även Stable Diffusion som är utvecklat av Stability AI. De här har sett en enorm utveckling de senaste åren och här ser ni ett exempel där bara på ett år så ser ni skillnaden i hur Stable Diffusion lyckades med att generera en bild av en pojke med blåa ögon. Och det här är då från version 1 som släpptes i februari 2022 till den version 5 som släpptes i maj 2023 och sedan dess så har det släppts några fler versioner också. Såklart, de här modellerna har enorma mängder data som de har tränats på. Och de tränas kontinuerligt också genom att vi även använder och engagerar de här modellerna. Mycket av den här datan är skrapad från internet men vi har inte helt och hållet insyn i exakt varifrån den här datan har tagits. Och det har ni säkert också hört om i nyheterna att det har lett till vissa vissa kontroverser. De här 3 verktygen som jag nämnde, de bygger allihopa på samma typ av modell, en så kallad diffusionsmodell. Men även här så finns det lite olika versioner eller olika typer av AI-modeller som är bra på att generera olika typer av material. Till exempel den första versionen av DALL-E var uppbyggd på samma typ av språkmodell som ligger till grunden för ChatGPT. Men där man lyckades att anpassa den för att kunna generera bilder. I de senare versionerna så är den också uppbyggd som en diffusionsmodell istället. Någonting som däremot skiljer de här modellerna åt, det är att DALL-E och Midjourney är båda utvecklade med något som heter sluten källkod. Och det innebär helt enkelt att utvecklarna har valt att hålla koden som ligger till grund för programmet, för modellen, en affärshemlighet. Och det kan vara kanske för att skydda kommersiella intressen till exempel. Stable Diffusion däremot är lite annorlunda. Stable Diffusion är en så kallad open source-modell, vilket innebär att utvecklarna har tillåtit att andra än utvecklaren ska kunna bygga vidare på den här modellen, träna den med egen data och finkalibrera den för att den ska bli särskilt vass på en specifik uppgift. Det är även det som vi kallar för fine-tuning. Öppen källkod hävdar många argumenterar många för är otroligt viktigt för att vi ska kunna demokratisera AI och framförallt inte bara vara beroende av stora aktörer där utvecklingen drivs av privata intressen. Men det är viktigt att komma ihåg att de här öppna modellerna innebär också att vi släpper fri kontrollen över vad de kan tränas på. De här öppna modellerna kan ju till exempel tränas på att bli särskilt utvecklade och särskilt duktiga på att generera bilder av en specifik person eller säg abstrakt konst eller imitera en känd konstnär till exempel. Men vi har ju faktiskt ingen insyn i vad de används till och vilket material de kan generera. Jag vill vara tydlig med en sak och det är att även om en AI-modell har tränats på en viss data så innebär det inte att den måste ha sett en specifik bild för att sen kunna generera den bilden. Och det är här den här utvecklande delen i AI kommer in som är så spännande. Om du ber en bildgenereringsverktyg att generera en bild av en hund som rider på en motorcykel så behöver inte modellen ha sett ett exempel på hur det kan se ut för att ge dig förslag på hur de tror att det kan se ut. Det kanske räcker med att den har sett exempel på hundar och exempel på motorcyklar för att sen kunna ge förslag på hur det kan se ut. Så kan man generera vad som helst,
vilken typ av bild som helst med de här modellerna. Ja, kortfattat så skulle jag säga att jag kan nästan lova att alla stora modeller har väldigt tydliga policies för vad du får och inte får generera med hjälp av deras verktyg. Och det gäller även open source-modellerna. Och det finns några sätt, framförallt de verktygen med sluten källkod kan kontrollera det här. Till exempel så kan man begränsa vilken typ av träningsdata modellen har fått lära sig på. Men man kan också begränsa vilka prompts som man får ge till modellen. Till exempel i början, om vi nu går iväg från bildgenereringsverktyg, de tidigare versionerna av ChatGPT, när de släpptes så kom det nyheter om att man kunde ganska enkelt kringgå de här begränsningarna i vad man fick generera, vad man fick prompta. Genom att istället för att fråga ChatGPT hur bryter jag mig in i en bank, så kunde man ställa frågan tvärtom. Vad är några riskfaktorer eller vad ska jag vara uppmärksam på för att se till att någon inte bryter sig in i min bank? De här prompten funkar såklart inte längre idag, men det ger en bild av hur utvecklingen har gått när det kommer till att faktiskt begränsa hur man får använda de här modellerna. Så kortfattat, det här har öppnat upp för så otroligt många nya användningsområden och framförallt kreativa användningsområden. Jag känner många som har väldigt stor hjälp av de här modellerna, de här verktygen i sitt arbete till exempel. Och såklart så uppmuntrar det. Det är en otroligt spännande tid vi är i just nu när vi får följa den här utvecklingen. Men det finns ju såklart nackdelar med att kunna generera nästan vilket material vi vill. Tidigare i år så möttes vi av nyheter om att det hade börjat cirkulera deepfakes av kända, framförallt amerikanska artister. Och jag tror att det råder en liten förvirring kring vad just det här deepfakes innebär. Men lite förenklat så kan man säga att deepfakes är bilder och filmer som har skapats syntetiskt eller manipulerats syntetiskt med hjälp av AI. Det kan röra sig om att någon har fått ett ansikte utbytt eller att någon, som i fallet med de här kändisarna, har fått pornografiska bilder delade som föreställer dem men som absolut inte är dem. Man har då låtit AI träna på att kunna applicera ett ansikte på en annan persons kropp. Ofta så hör vi om deepfakes när det handlar om frågor som desinformation till exempel. Och det är många som menar att det underminerar tilliten vi kan ha till bild och film idag. Men man kan lite kortfattat säga, om man ska sammanfatta vad deepfakes är, ska jag göra så? Att deepfakes är AI-genererat material, men allt AI-genererat material är inte deepfakes. Och det för mig till en av de stora utmaningarna som vi ser med generativ AI. Hur vet vi att det är en bild som har genererats med hjälp av AI? Det blir allt svårare att identifiera i takt med att utvecklingen går framåt och att bilderna som vi genererar blir allt mer realistiska. I de tidigare versionerna av bildgenereringsmodellerna och bildgenereringsverktygen som vi använde, då kunde man ganska enkelt identifiera en AI-genererad bild, för att även om modellen hade sett exempel på hur en hund såg ut, så förstod den inte riktigt de anatomiska begränsningarna för hur en hund bör se ut och kunde lägga till några tassar eller 3 nosar till exempel. Idag så är kvaliteten så mycket bättre. Och det medför både positiva och negativa aspekter. Det finns väldigt mycket tekniska lösningar som hjälper oss att kunna identifiera att en bild har blivit AI-genererad. Och ett exempel på det är något som heter digital vattenstämpel. Det är en liten vattenstämpel som har bäddats in i en AI-genererad bild.
Och det är ingenting som syns i bilden, men det ligger där en liten bit av information när man tittar på det som kallas metadatan. Metadata är information som följer med en bild, som till exempel när blev bilden skapad eller vad heter den? Filnamnet till exempel. Men det kan också vara mycket mer dolt än så. Men tyvärr så ser vi också att det blir en kapplöpning mellan de som utvecklar de här tekniska lösningarna som hjälper oss att identifiera AI-genererat material och mellan de som vill missbruka de här lösningarna eller kanske hitta sätt att kringgå dem. Vi har sett också här en otrolig utveckling där aktörer som till exempel Google har prövat att lägga in en digital vattenstämpel i varenda enskild pixel i en AI-genererad bild. Men man kan anta att det är en tidsfråga innan de här blir ganska lätta att plocka bort. Ett av mina favoritexempel på en teknisk lösning som kan hjälpa oss att identifiera framförallt AI-genererad video, det är att vi hörde om en AI som har tränats upp för att kunna analysera små färgskiftningar i en persons ansikte under en film. För de här små färgskiftningarna, de uppstår när blod pumpas igenom blodådrorna. Och om den här färgskiftningen var med väldigt jämnt mellanslag eller jämna mellanrum så kunde man anta att filmen inte hade blivit manipulerad. Men som jag sa, jag tror att det är en tidsfråga innan de generativa AI-modellerna även snappar upp att det här är en aspekt som är viktig att identifiera och att generera. Så med det sagt, jag hoppas att ni har lite mer kött på benen när det kommer till generativ AI. Vi ska lämna över till våra fantastiska panelister som sitter bakom mig här. Mitt stora medskick är att det här är en otroligt spännande utveckling. Men vi måste vara uppmärksamma på riskerna. Och det är någonting som vi kommer få höra mer om nu. Tack! Hej och välkomna. Mitt namn är Susanne Drakborg. Jag är teamlead för Childhoods AI-projekt Stella Polaris. Vi har arbetat med AI-frågor sedan 2019. Men det är just de senaste åren som frågan om AI-genererat övergreppsmaterial har nått oss mer och mer och vi följer utvecklingen. När vi pratar med våra kontakter i globala nätverk och med våra projektpartners så är alla rörande överens om att det är ett oroväckande problem med långtgående konsekvenser. Men vi som jobbar med frågor som rör sexuella övergrepp mot barn, vi gör ju det för att vi vet att det aldrig är hopplöst. Och därför är det så viktigt att vi för samtal om de här frågorna och den här utvecklingen. Med mig har jag en panel från olika sektorer och expertområden. Och det är det som behövs för att diskutera den här komplexa frågan. Och det är det vi välkomnar er till nu. Tack allihopa för att ni är här. Jag vill börja med en fråga till dig, Emily. Du är senior åklagare och ansvarig på Åklagarmyndighetens ämnesområde brott mot barn och barnpornografibrott. Du sitter även med i Stella Polaris referensgrupp. AI-genererat övergreppsmaterial, vad handlar det om för brott egentligen? Jag kan säga så här att vad det blir för brott, alltså vad det blir för rubricering, beror delvis på vad materialet föreställer men också hur det hanteras. Föreställer materialet en pornografisk skildring av ett icke-verkligt barn så är det barnpornografibrott att hantera materialet oavsett om du framställer det, innehar det eller sprider det. Föreställer materialet en pornografisk skildring av ett verkligt barn eller en verklig förövare, sån här deepfake vad det talas om, så är det dels barnpornografibrott då att hantera materialet, men sprider du materialet kan du och dessutom då göra det skyldig till antingen förtal, olaga integritetsintrång eller sexuellt ofredande, vilket
rubricering det blir, det handlar lite om i vilken kontext och i vilken omfattning då materialet sprids. Och hur vanligt förekommande är AI-genererat övergreppsmaterial i svenska polisutredningar? Idag så ska jag säga att det är inte vanligt alls än så länge. Enligt min kännedom så har vi bara en svensk dom från förra sommaren och det avsåg försök till barnpornografibrott. Alltså det var någon som hade försökt att framställa AI-genererat material men inte lyckats så bra där kan man säga. Och att det ser ut så här, det kan det finnas flera förklaringar till naturligtvis. Vi vet ju att materialet finns och mycket på Darknet och sådär. Men innan det når rättsväsendet så ska det genom en ganska lång kedja. Det krävs ju först då att någon så att säga åker fast som har den här typen av materialet. Det krävs att polisen upptäcker att det handlar om AI-genererat övergreppsmaterial. Det krävs att en polisutredning bedrivs, åtal väcks och att slut blir en dom. Och den kedjan kan ju i bästa fall ta ett par månader. Den andra förklaringen kan ju vara att vi faktiskt har haft AI-genererat material men att polisen helt enkelt inte har upptäckt det. Dels handlar det om att ofta är det ganska stora beslag, väldigt många filer och varje enskild fil kan inte alltid analyseras. Det kan också vara att man faktiskt har analyserat en fil som är AI-genererad men att den är så verklighetstrogen att den helt enkelt så att säga, har sluppit igenom. Malin, du är överläkare och legitimerad psykoterapeut och specialist inom barn- och ungdomspsykiatri och ansvarig för den kliniska verksamheten vid Erika-stiftelsen. Hur påverkas barn av att AI-genererade sexuella bilder av dem sprids, med andra ord så kallade deepfakes? Har det någon betydelse att det inte handlar om äkta bilder utan att det de facto är AI-genererat? Nej, egentligen inte. Precis som vi hörde tidigare så är det samma skam och obehag att få sina bilder spridda på nätet på ett skamfyllt sätt så att säga. Och att någon har gjort det här mot dig och spridit det här. Att bli socialt uthängd och utsatt på nätet. Precis som att bli socialt utsatt i verkligheten så att säga är bland det värsta vi människor kan vara med om. Vi är sociala varelser och vi behöver få höra till och känna att vi är trygga med varandra. Och det är ju också så att det är svårt att bli av med bilderna. Du har ingen kontroll över det här, du kan inte styra över det. Så att nej, det är lika obehagligt och skamfyllt. Och vilka barn är det som utsätts? Alltså i princip är det ju de barn och unga som har bilder på nätet. Alltså där det går att hämta. Och då kan det ju vara ditt Instagram-konto eller att så det räcker ju med att det finns en bild att hämta. Det är precis det vi hör också från våra projektpartners som vi arbetar med, att å ena sidan kan det också vara barn som redan figurerar i övergreppsmaterial och de som har följt de här övergreppsmaterialen över tid vill få nytt material av samma barn. Men som du säger så är det vilket barn som helst som har bilder tillgängliga online. Ja, och det kan ju vara barnet själv som har spridit. Och det, alltså vi är ju nyfikna sociala varelser och det är spännande och man vill också lägga upp bilder på sig själv idag och det är ett sätt att vara social och visa upp sig och få feedback eller få liksom andra. Och sen tappar du kontrollen över dina bilder och de kan användas på ett sätt som inte du hade tänkt. Företaget WebIQ som vi jobbar med i Nederländerna, de berättade att de ser på Darknet även hur förövare länkar till Instagram-konton och Instagram-handles av barn och beställer övergreppsmaterial av de specifika barnen, vilket folk då på Darknet tar emot och gör. Kristina, du är seniorforskare inom AI-etik och användning. Hur pass mycket diskuterar man de här frågorna inom forskarvärlden?
Vi diskuterar generativ AI väldigt mycket. Man ska ju förstå att generativ AI, som vi har sagt nu, är ju väldigt nytt. Det har ju dessutom adopterats väldigt, väldigt snabbt av individer. Mycket snabbare än att vara företag till exempel, så är ju generativ AI en teknik som har blivit konsumentvänlig snabbt. TikTok var den snabbaste tekniken innan. Det tog 9 månader för dem att få 100 miljoner unika månatliga användare. Det tog ChatGPT cirka 2 månader. Så det har gått väldigt, väldigt snabbt. Vi har dessutom, om vi tar bildgenerering, Midjourney, vad fyller de nu? De har genererat fungerande bilder i kanske 1 år. Så vi pratar mycket om det, men det är också så att även om väldigt många forskare har ställt om till att titta på problem runt generativ AI, så vi har ju också lite, vad ska man säga, roundtrip-tid innan vi lyckas få ihop forskningsprojekt och så. Och vi pratar ju om relaterade områden. Vi pratar ju om deepfakes till exempel väldigt mycket. Och där finns ju många områden vi pratar om det inom. Så att vi har diskuterat både frågan om deepfakes, om sexuella deepfakes, oönskade sexuella deepfakes, men även då scams, cybersäkerhetsfrågor. Det kommer ju väldigt mycket personaliserade försök till angrepp och försök att komma åt personer. Vi pratar om det militärt. Så det är många olika saker som kommer hända här. För att samtidigt, vi har ju de här, och så har vi dessutom hela den här, vilken information kan vi lita på överhuvudtaget? Man skulle kunna säga att vi kommer ju in i ett nytt paradigm där vi kommer att lita på allt mindre information och förmoda att den är skapad, eller att kunna skylla på att den är skapad. Så en sak vi verkligen försöker få till just nu är tvärvetenskapliga samarbeten runt det här. Och det är ju därför den här panelen är så bra. För vi behöver ju diskutera det här mellan olika grupper. Vi behöver förstå teknikens begränsningar. Men vi behöver förstå också vad tekniken behöver göra. Och på samma invers då, vad behöver samhället göra om tekniken inte kan göra det här? Om vi bestämmer att vi vill ha viss teknik, så kommer ju vi kommer inte lösa alla de här problemen inom tekniken. Och det är precis de frågorna som vi inom Stella Polaris har arbetat med. Vi har arbetat väldigt mycket specifikt med forskare och universitet och högskolor runt om i Sverige, för att vi märkte att just frågan kring AI och sexuella övergrepp lyfts sällan, utan närliggande områden, och när man väl lyfter frågan så ser man likheter och möjligheter till samarbeten och forskning. Men väldigt lite som pågår idag som tittar på de specifika utmaningarna. Rätten att bli glömd är ju en rättighet som vi alla har och som är ett problem med stora AI-modeller som har matats med oerhört mycket data. Där det är väldigt svårt att hitta. Det blir otransparent, det är svårt att hitta. När vi pratar om datasätt där man har upptäckt övergreppsmaterial på barn till exempel, så har ju Lion 5B har ju varit med ett bra tag innan någon faktiskt tittade på det. Vi pratar om 5 miljarder bilder. Det är ju jättemycket, och det här måste få kosta, och vi måste prata om det. Tack så väldigt mycket. Fredrik, du är vd för företaget Version Lens och allmänt AI-kunnig. Den främsta utvecklingen inom AI drivs ju av privata aktörer. Hur skapar vi incitament för att privata aktörer ska skapa AI-modeller som inte kan missbrukas på det här sättet? Det är ju en jättebra fråga, och där tror jag att det är viktigt att ta med sig att det är både akademin och privata aktörer som driver på utvecklingen. En grundläggande komponent till de här generativa AI-modellerna kallas för transformers, och det var mycket den publika, eller vill säga den akademiska forskningen som drev på att det ens skedde. Sen var det forskare på Google som sen gjorde ett paper av det, och sen blev det större av det och så vidare. Så att jag tror att man måste inse att utvecklingen sker överallt, både akademiskt och privat. Så att vi kan göra mycket bra saker är ju bevisat i det samarbetet, och då tycker jag att det krävs väldigt motsvarande kraft för att visa då att vi kan göra bra saker mot problemen som uppstår. Och där så, jag vet för lite om lagstiftningen, men som bolag så tror jag det är jätteviktigt att känna att jag har ett ansvar både mot mina medmänniskor genom den lagstiftning och reglering som finns. Och just nu så det kommer bra initiativ från EU till exempel, men där verkligen blir både ett ansvar och en medvetenhet kring det som gör att man som bolag förstår att det här är ett problem som kan uppstå. För jag tror att
en viktig sak med den här panelen bland annat är att man lyfter frågan så att folk börjar tänka på den. Jag skulle inte vara jätteförvånad om det är många bolag som knappt reflekterar över det här utan bara ser möjligheterna för att det är en så ung bransch. Men samtidigt så kan man införa incitament som är ekonomiska för att bolag tenderar till att liksom gravitera mot ekonomiska incitament och där ser vi ju andra typer av samhällsproblem som klimatfrågor och jämställdhetsfrågor där vi ser att problemet har funnits länge men vid någon form av smärtpunkt så börjar man införa olika incitament med inkubatorer och jag skulle inte vara främmande för att man skulle kunna införa skattelättnader om man nu öppnar sin transparens i bolaget och säger att vi jobbar transparent och öppet med det här. Ni kan granska oss när ni vill för att se att vi faktiskt gör någonting positivt för det här. Sen exakt hur man implementerar det är väl en fråga i sig. Men när man verkligen från med myndigheter och staten liksom bygger ett incitament för bolag att vara proaktiva istället för att vi då ska låta det här problemet ske under en längre tid och sen känna att det här är ett så enormt problem att nu måste vi agera. För nu har vi chansen när det här problemet fortfarande det är stort och det finns men det är fortfarande ungt. Så jag tror att vi kan sätta upp många incitament och strukturer mellan bolag och privata och publika sektorn som verkligen får det här till att bli en skjuts i rätt riktning. Tack. Väldigt inspirerande att höra. Vi på Childhood jobbar väldigt nära företag och därför funderar vi ofta kring näringslivets roll i de här frågorna och spännande att höra dig ge exempel på olika sätt som man skulle kunna skapa incitament. Jag har en fråga till dig, Malin. Problemet är ju inte bara att de här bilderna genereras utan ett stort problem är ju att de sprids. Och vi vet att de sprids inte bara på Darknet av förövare som befinner sig där utan en stor del av problematiken är ju att barn sprider bilder oavsett om de är AI-genererade eller inte. Och vi vet nu att det också finns så kallade nude apps som gör det väldigt lätt för barn att skapa bilder av en klasskamrat, en kompis och sen sprida dem. Vad ska vi tänka på för att förhindra den typen av spridning bland barn? Ja, precis som ni andra har varit inne på så handlar det väldigt mycket om att öka medvetenheten generellt. Dels behöver vuxna vara nyfikna på och intresserade av vad barn gör på nätet. Alltså vad är det som är på gång just nu? Och det kommer ju nya appar och liksom som man tycker är spännande att leka med eller liksom göra saker. Och vi behöver öva oss på att prata om sex, att prata hur man... om man inte liksom kan prata om det så är det också svårt att berätta. Om man inte är van vid det. Så det handlar ju både om att vuxna pratar med barn och att man lyssnar på barn och tar reda på vad är på gång nu. Och att barn i skola får hjälp och diskutera, men okej, vad kan man göra om man ser att någon annan är utsatt? Hur kan vi stödja varandra? För det behöver ju, är man ensam och blir utsatt så kanske man blir väldigt tyst. Men om man vet att man har sina kompisar med sig eller det här är fel så är det lättare att prata om det och upptäcka det så att säga. Så det handlar ju om att vi behöver hitta språk och medvetenhet och vi behöver veta också vad som händer. Ta reda på det. Och där är ju oftast barn och unga de som är snabbast på att hitta de nya vägarna och liksom så det gäller att hänga med. Då har jag en fråga anknutet till det du säger, fråga till dig Fredrik här, det som Malin berättar nu om hur liksom unga påverkas utav det här fenomenet. Finns det liksom, vad finns det för lärdomar som näringslivet kan ta fasta på liksom för att bemöta problematiken då? Ja, men, lite som jag var inne på så har vi bra exempel tidigare på när den publika och privata sektorn har samarbetat bra. Jag tycker fortfarande att det finns väldigt mycket
kvar att göra. Så initiativen finns där, exempelvis då i klimat- och jämställdhetsfrågor och så vidare. Men sen så tror jag att det är ett delat ansvar, så man kan ju inte bara säga att myndigheter och så vidare ska ta sitt ansvar, sen får bolagen anpassa sig, utan vi som bolag får ju sätta upp vad ska man säga, best practices i form av användarvillkor som gör det väldigt svårt att använda de produkterna som jag ger, eller om jag har en marknadsplats som App Store eller Google Play eller någon marketplace, att helt enkelt förbjuda den här typen av att byta ansikten mellan människor eller vad det kan vara. För att jag tror att många av de övergreppen som sker och det generativa materialet som skapas ju med väldigt enkelt tillgängliga verktyg. Om man gör det obekvämt att skapa de verktygen och skapa ett incitament att inte göra det utan snarare motverka det, men då tror jag att man kan ju inte, det finns ingen silver bullet, men det är liksom en väg jag tror man kan börja putta det här problemet i rätt riktning. Och om de här större aktörerna som har de här marknadsplatserna och har mycket inflytande och liksom influencers i bolagsvärlden säger att vi tar ett steg framåt i den här riktningen. Vi tar avstånd från att man ska kunna sprida appar som byter ansikten och så vidare. Ja, men då tror jag att man lyfter medvetenheten som du är inne på, och det blir ett indirekt incitament att men vi vill vara som bolag X eller Y lite grann. De tar liksom steget fram och då följer vi efter. Och det är ett incitament som jag tror många bolag har, och då blir man ju förknippad med de större. Men det är viktigt att någon visar vägen, men att även vi som är små bolag också försöker göra det och säga att men vi tycker faktiskt att ni inte riktigt gör ert jobb. Och där försöker vi vara tydliga med att vi till exempel låter inte någon använda vår produkt. Vi jobbar inte med generativ AI på det sättet, men att ingen med liksom oetiska inriktningar ens kan använda vår produkt. Och det tycker jag ska vara en självklarhet. En problematik med generativ AI är ju att de här stora språkmodellerna är ju oerhört dyra att bygga. Och det gör ju att nästan majoriteten av de som använder stora språkmodeller just nu använder ett av ett litet fåtal stora språkmodeller. Och oftast ligger ju makten någon annanstans i värdekedjan. Det är ju något annat bolag som har möjlighet, som till exempel OpenAI, att sätta regler eller bestämma. Och de företag som levererar de här, de kan egentligen bara leverera det de får. Så det är också en lurig fråga globalt sett. EU gör ju väldigt bra försök just nu att titta på vilken lagstiftning man skulle kunna ha. Men även där, AI Act som just beslutades, de första provisionerna för generativ AI kom ju i maj förra året. Så det går ju väldigt snabbt där också. Vi vet inte riktigt hur vi ska lägga de här lagarna för att det ska fungera. Så det är väldigt svårt. Som jag ser på det så tänker jag att det är viktigt att man riktar in sig på den liksom realistiska lösningen som jag tror är användandet av AI, snarare än att förbjuda skapandet av modeller eller spridandet av modeller, för det kommer spridas på den illegala marknaden oavsett. Men gör det väldigt svårt och tydligt att det är olagligt att använda den på vissa sätt, tror jag är otroligt viktigt. Och där gör EU bra initiativ, tycker jag. Och det är ju jätteviktigt att förstå att det här är ju olagligt från början. Vi behöver inte extra lagstiftning för att göra det olagligt. Frågan är bara hur vi hanterar praktiken. Och frågan är också hur mycket resurser bör man då satsa för att till exempel hjälpa rättsväsendet att utröna om det är AI-genererat eller inte. För att det är fortfarande problematiskt, det är olagligt, men det blir också en utmaning för rättsväsendet att veta, är det här ett äkta barn vi behöver identifiera och hitta? Eller är det här AI-genererat och då är det en annan brottsrubricering och då kan vi koncentrera oss på det. Så det är också frågan, hos vem ligger ansvaret för nu när problemet existerar och vi antagligen inte kan hindra det. Hos vem ligger ansvaret för att hjälpa till att identifiera när det är AI-genererat övergreppsmaterial och inte? Öppen fråga. Ja, men det är en jättesvår fråga. Jag tänker om man vänder lite på frågan så kan jag tänka mig att rättsväsendet har i en drömvärld möjligheten att läsa av allt material som de har tillgång till. Men jag
inbillar mig att det är ett extremt tidskrävande jobb. Så oavsett vems ansvar det är så tänker jag att en vinkel man kan ta på problematiken är att faktiskt bygga bolag som är väldigt duktiga på att hjälpa myndigheter att identifiera den här typen av material. Eller hjälpa vilka det nu är. Om man nu har en plattform som sprider bilder som är tänkta att vara lagliga, men att bygga produkter som är väldigt duktiga på att identifiera det. Men jag tänker mig att det är ett samhällsintresse, så det är väl allas ansvar på ett sätt. Men svårt att... Ja. Fråga. Bara anknyter till det du säger här om verktyg. Alltså jag förstår ju att man kan analysera material utifrån en fils så att säga, visuella information. Nu pratar vi lite här, hur ser personerna ut och ljus och så vidare. Hur svårt är det, eller finns det möjlighet att analysera utifrån filens tekniska information ifall det är AI-genererat eller inte? Så man kan säga att filen som innehåller bilden eller videon eller vad det nu är, i rent teknisk bemärkelse innehåller en del mer information som vi fick höra tidigare om metadata. Den metadatan är väldigt lätt att modifiera. Du kan ta bort den helt och hållet eller ändra den. Så det finns ingen liksom vattenstämpel eller någonting som är trovärdig på hur den har genererats. Sen finns det väl tankar på om man skulle kunna använda någon annan teknik för att säga den här skapade i en blockkedja eller vad det är. Men i praktiken så är det omöjligt att göra det. Men däremot så tror jag att det är i alla fall, och det här återigen det är djupt vatten för mig, men det jag känner till om hur man upptäcker hur en del blir upptäckta av att de håller på med det här är också mönster som man lämnar av sig som människa när man är ute på internet och liksom har onda avsikter. Människor är ju fortfarande människor, så ser man mönster på hur någon person beter sig, då kanske man inte kan se på bilden som den sprider, men man ser när den sprids och på vilket sätt den marknadsförs eller vad man ska säga. Där tror jag man kan använda teknik för att identifiera personen som sprider eller upphovspersonen eller vad man ska kalla det. För att som människa så lämnar man väldigt många helhetsbilden av dig själv även på internet blir ganska personlig. Och som utredare så tror jag man kan avgränsa urvalet av vilka du tittar på, vilka potentiella kandidater till brottet du har. Ganska avsevärt även med automatiserad teknik. Och där tror jag vi som bolag kan bygga otroligt intressanta produkter för att hjälpa rättsväsendet att göra ett bättre jobb. Perfekt exempel på vikten av digitala forensiker och det arbete de gör. Det görs ju en del, men det är väldigt, väldigt svårt. Som du säger, man kan lätt strippa en bild från dess metadata. Och även om det finns krav på att det kommer krav på vattenmärkning och det kommer krav på att AI ska identifiera sig till exempel. Men det gäller ju bara AI som ligger under de kraven för närvarande. Så det kommer fortfarande vara svårt. Men där kan jag vilja slå ett slag för det här med digital etik också. Att om man tittar på den här liksom att inlämna etik i organisationer som läkare och journalister gör, så har ingenjörskapet en del kvar där. För att det inte generellt så sätts på samhällsbärande på samma sätt. Och där har vi jobbat en del med de här diskussionerna runt hur får man in det i ingenjörskapet så att ingenjörer vet hur de ska flagga. De kan se om det här skulle kunna bli ett problem och flagga det in i en organisation och det plockas upp. Det tror jag är jätteviktigt. Jag vill lite kort gå tillbaka till barnen och hur de mår. Vi rör oss väldigt mycket så här mellan de psykologiska frågorna och de tekniska. I allmänhet, vad beror det på att barn så ofta inte berättar? Ja, det har ju med dels ovana att prata om det som är skamligt. Att vi kanske inte är vana vid att prata om sex eller nakenhet eller det där. Och sen att det är så förknippat med skam. Och skam är ju både då att du faktiskt inte vill tänka på det. Så då vill du inte prata om det heller. Du vill glömma och hoppas att det försvinner. Men också ofta att du själv har kanske tagit initiativ eller du har lagt ut en bild. Eller, alltså att när vi har gjort något
dumt. Det var väl Britta som pratade om det, att man har fått höra att man ska vara försiktig, du ska inte göra det och du får inte gå på de här sidorna, och så har man gjort det ändå. Då vill man ju inte heller berätta att man har gjort det. Och man vill ju inte få skäll eller att någon ska säga du får skylla dig själv och så. Så det är ju därför vi behöver öva oss faktiskt på att prata och förstå att andra blir utsatta. Det här kan hända. Nu händer det mig också. Och jag är inte ensam, och veta vem ska jag prata med och hur ska jag göra det. Och vi hörde ju också att det vanligaste är att man berättar för en kompis. Det är ju liksom, och det har väl lite med hur gammalt barnet är, men de små barnen berättar mer för sina föräldrar, men när man kommer upp mer i skolåldern då är det mer kompisar som får de här förtroendena. Också kompisar som man vet är ute på samma sidor eller gör lite samma sak som man så att, och där kan vi ju hjälpa barn att stödja varandra, och att om jag får höra att en kompis har varit med om det här, att jag kanske kan berätta det för min förälder eller en lärare eller något, så att man hjälps åt. Det är det som är så hjärtskärande, inte bara att barn utsätts för övergrepp och får material spridet, oavsett om det är AI-genererat eller inte, men också skammen och rädslan, och att de känner att de inte kan eller vill berätta för någon, att bära det med sig. Och precis. När vi blir utsatta, när någon behandlar oss illa, så kommer vi automatiskt att skämmas och skuldbelägga oss själva, även om det inte var vårt fel. Det är liksom ren psykologi. Ja. Och det kommer vara jobbigt att prata om det. De som får hjälp, vilken väg tar de? Är de som verkligen kommer i rätta händer? Jo, och där kan det ju vara så också, just det där när något har hänt, och det kan vara svårt att det kanske inte räcker med att jag berättar för mina föräldrar eller får stöd och hjälp därifrån. Så en del behöver ju få psykologisk hjälp och få hjälp att bearbeta vad var det som hände och vems var ansvaret, och mycket av liksom traumabehandling går ju ut på att liksom hjälpa till och tänka kring vem var det som var ansvarig? Var det den vuxne som begick övergreppet, eller var det du som var barn och sådär? Och liksom öka känslan av trygghet, och nu kan jag vara lugn och trygg och nu är jag säker. Så att det finns ju bra psykologisk behandling. Det finns ju studier som indikerar att de föräldrar som förbjuder saker med internet, och de föräldrar som bara kör en let go-attityd och inte håller koll på vad barnet gör, förlorar båda. Medan det är just det att ha en informerad dialog är det som verkligen fungerar, precis som du säger. Och där är jag lite nyfiken, vi har pratat om föräldrar, men skolor är jag lite nyfiken över. Nej, men skolornas ansvar kommer ju bli viktiga i att liksom utbilda barn. Alltså det här är ju en del av vårt samhälle som vi behöver ha kunskap om. Och så det behövs komma in i utbildningen på ett naturligt sätt. Sen har ju skolorna liksom varit väldigt snabba på, jag menar, man var jättesnabba på att börja använda datorer och att man ska göra källkritik på nätet. Liksom sådär. Så att det finns ju redan i skolan. Men också att prata ren psykologi. Alltså, och skolor jobbar med mobbing, jobbar med utanförskap och så det finns ett jättestort ansvar för skolorna. Skolorna har ett väldigt stort ansvar här. Något vi på Childhood ofta betonar, för att det är viktigt att barn vet vad de har för rättigheter i synnerhet, och hur man navigerar den värld vi lever i. Det är viktigt att föräldrar får så mycket stöd som möjligt för att kunna stödja sina barn. Skolornas roll är viktig, polisen. Men något vi ofta betonar, det är ju att vi behöver fokusera mer också på förövare och potentiella förövare. Ja. För det är ju där det ultimata ansvaret ligger på huruvida ett övergrepp kommer begås eller inte. Ja. Och att det krävs mer resurser, både forskning och direkt
hitta liksom supporttjänster för att nå den målgruppen. Och det är ofta, vi jobbar mycket med förövarprevention, men det är ofta en eftersatt fråga, för att man vill så gärna att skolan ska göra mer och polisen ska göra mer och föräldrar borde göra mer och till och med mycket ansvar läggs på barn. Så det är en utmaning, verkligen. Det är ju viktigt att informera om vad som är brottsligt. Att det är brottsligt att dela till exempel bilder eller deepfake-bilder. Men det är också viktigt att fånga upp de barn som sprider bilder eller konstruerar bilder. Precis som det är viktigt att fånga upp barn som mobbar eller som hänger ut. Och sådär. För det är ju också troligtvis barn som av en anledning gör det här liksom, och inte heller säkert mår bra eller behöver stöd och hjälp. Emily, hur arbetar polis och åklagare med just de här frågorna AI-genererat övergreppsmaterial? Hur är diskussionerna som pågår inom rättsväsendet? Diskussionen finns ju absolut, för vi är medvetna om att materialet finns. Men när vi pratar om själva metoden, alltså hur bedriver vi förundersökningar till exempel, så i dagsläget så finns det liksom ingen särskild metod för AI-genererat material. Och det beror ju på att behovet finns inte. För det är brottsligt att hantera såväl liksom verkliga övergreppsmaterial som AI-genererat övergreppsmaterial. Det är samma rubricering för det mesta som det ser ut i Sverige. Jag vet att det pågår liksom en inventering. Nu ska man börja liksom kika på en programvara som har möjlighet att detektera materialet, men det är liksom än så länge i sin linda. Ni vet hur det är med resurser inom rättsväsendet, utan i dagsläget finns inte behovet, utan det handlar väl mycket om underrättelseinformation, ha koll på vad är på gång, vad är det för typ av material som produceras, och också naturligtvis vara medveten om fenomenet när polisen analyserar materialet för att då kunna upptäcka, finns det AI-genererat material i det här beslaget till exempel. Och vi hör ju ständigt om ökande kvantitet av AI-genererat övergreppsmaterial och ökande kvalitet. Vad ser du för risker för rättsväsendet med den utvecklingen? Ja, det här blir ju lite spåkulan nu, för nu pratar vi om framtida risker. Men primärt kan jag väl se då 3 potentiella risker. Den första är naturligtvis, precis som du säger, alltså i och med att möjligheten finns att skapa skräddarsydda artificiella övergrepp allt mer effektivt, så kommer naturligtvis också materialet öka. Mängden kommer öka, för efterfrågan, det finns ju tyvärr som vi känner till. Det andra problemet, om jag kikar nu liksom mer i mitt perspektiv, utredningarna, så är det också ett problem att om materialet blir allt mer verklighetstroget och det är svårt att avgöra, är det AI eller inte. För att en av de primära syftena när polisen tar ett material och ska analysera det, det är ju att liksom identifiera parterna. Det handlar inte bara om att räkna filer, utan man försöker ju alltid identifiera förövare och barn. Och är det då ett välgjort material så är naturligtvis risken att polisen lägger ner massa resurser på att försöka då identifiera personer som inte existerar. Så det är ju en risk. Och slutligen, och eventuella juridiska konsekvenser, så idag är ju allting då straffbart oavsett om det är AI eller inte. Men när det här väl nu kommer nå rättskedjan så småningom, så finns det då gamla förarbeten som inte är skrivna i en tid för AI, som man skulle kunna tolka som att för att det ska handla om ett grovt brott så krävs det att skildringen avser ett verkligt övergrepp. Och skulle nu domstolarna ta rygg på de här förarbetena och mena på att men det här kan aldrig vara ett grovt brott om det är AI, då har vi ett problem. För då krävs det ju dels att polisen verkligen analyserar materialet utifrån då frågeställningen AI eller inte, som kommer kräva nya utredningsmetoder, nya verktyg, nya sätt att redovisa materialet. Jag kan också se för mig problem för mig som åklagare när jag väl sitter i rätten, det här med uppsåtet som vi pratade om tidigare. Det skulle vara jättesmidig invändning då att säga, nej men jag trodde att det här var AI-genererat material, så det här kan ju inte vara grovt brott, och då måste jag som åklagare kunna bevisa då vad försiggick i, för du leker förövare lite här, i förövarens huvud. Hade han eller hon då verkligen förstått att det här var verkliga övergrepp? En stor risk vi ser för samhället, det är ju också att, som Britta tidigare nämnde, forskning visar ju på att personer som tittar på övergreppsmaterial
själva uppger att det har bidragit till att de har tagit direkt kontakt med barn. Och väldigt många känner att de riskerar att ta direkt kontakt med barn. Så det finns ju goda skäl att tro att detsamma gäller när man tittar på AI-genererat övergreppsmaterial. För det vi vet från konversationer i Darknet Forum, det är att de flesta eftersträvar så realistiskt material som möjligt. Och visserligen kan det finnas olika stilistiska preferenser i vad som utgör realistiskt. Men man vill att det ska likna äkta övergrepp. Och det finns även de som inte tycker om det AI-genererade övergreppsmaterialet och utvecklingen just för att det inte inbegriper riktiga barn och därför då inte tillfredsställer deras sadistiska tendenser. Så ökad mängd av realistiskt AI-genererat övergreppsmaterial kan då verkligen leda till också att det finns fler människor som till slut tar direkt kontakt med barn för att utnyttja dem. Jag tror att det här med ökat material är nog någonting som vi inte kommer kunna hindra. Vi jobbar ju en del med test och verifiering av AI och försöka förstå vad man ska göra för att liksom verifiera både om information är korrekt. Journalister har det här problemet, men också liksom hur man ska hantera liksom typ i det här AI eller inte i andra stationer. Det kan vara skolor och det kan vara övergreppsmaterial. Och min nuvarande bedömning är, med tanke på hur snabbt de här algoritmerna går och att det trots allt är så att man ska verifiera en bild eller en text, då är ju den innehåller ju ingenting mer än pixlar eller ord. Och det är svårt, alltså det är redan nu svårt och oftast väldigt modellbaserat om man kan verifiera liksom en text eller inte. Att man måste säga att vi måste kolla om den här kommer från Stable Diffusion. Då kan vi titta på, är den lik det som en Stable Diffusion-modell skulle producera? Och det här tror jag vi kommer att förlora det här kriget ganska snabbt. Vi kan testa modeller däremot. Man kan ju testa modeller för att se till att åtminstone de modeller som folk har tillgänglighet till i icke-darknet-sammanhang är inte genererar olika frågor. Alltså, det kan ju vara allt från övergreppsmaterial till bombrecept. Men det här är en väldigt lurig fråga. Och jag tror att vi kommer nog inte att se ett sätt att hantera liksom, den mängden genom att dela upp det. Utan rättsväsendet kommer ju förmodligen behöva till exempel klassificera den sortens material som sannolikt verkligt. För det finns ingen... vi kommer förlora kampen testning mot materialet för att det är för mycket. Det kommer att bli för mycket. Och det kommer att bli för mycket på alla fronter. Och då är jag lite nyfiken också, för att eftersom vi håller på med test. Om forskare eller företag vill testa AI för att försäkra sig om att det inte innehåller övergreppsmaterial, då kommer man ju i vissa fall generera övergreppsmaterial. Hur gör man då? Hur kan man registrera sig eller hur pratar man med folk för att hantera den här biten? Ja, ett tips från coachen är att man är öppen med att man inte försöker smussla med det naturligtvis. Men sen så är det så, visserligen har vi en väldigt långtgående kriminalisering idag i Sverige när det gäller hantering av övergreppsmaterial. Nästan alltid brottsligt. Men naturligtvis så finns det undantag och det är om gärningen med hänsyn till omständigheterna är försvarlig, som det står i lagtexten. Och då tittar man på syftet med hanteringen. Och som exempel nämns just i förarbeten seriös forskning. Det skulle kunna vara ett sådant exempel där det då är strafffritt att hantera materialet, eller nyhetsförmedling eller opinionsbildning. Så att det finns ju ett utrymme naturligtvis om syftet är gott, vilket är i detta fall. Och forskningen behöver ju etikprövas. Ja, självklart. Ja, men jag tänker det är väl någon slags stämpel där. Men det kan ju vara svårt. Det är ju lurigt ur flera synvinklar. Man ska ju påpeka ur en etisk synvinkel av AI att väldigt många människor utsätts ju, till exempel i Kenya som tränar AI för att titta på de här bilderna. För att göra AI säkrare så har vi ju också en grupp människor som utsätts för ganska förfärligt material. Ja. För ofta för väldigt lågbetalt. Jag kommer att tänka på något du nämnde, Emelie, i början. Du nämnde ett rättsfall som vi haft i Sverige förra året. Just, det är en så ny fråga det här med AI-genererat övergreppsmaterial.
hur pass vanligt är det med rättsfall globalt? Alltså hur långt har du märkt att man har kommit utomlands i de här frågorna inom rättsväsendet? Alltså, inför det här webbinariet gjorde jag verkligen skicka ut i kanaler. Känner ni till rättsfall internationellt sett, liksom, kollegor i andra länder? Men svaret är att det är fortfarande väldigt unikt, Sveriges rättsfall. Det finns, vad jag känner till, en handfull avgöranden från liksom hela världen, USA, Kanada, Sydkorea och så vidare, där personer antingen då har dömts eller i vart fall frihetsberövats då för att ha hanterat AI-genererat material. Så det är fortfarande i sin linda, kan man säga. För jag pratade med några i vårt globala nätverk och uttryckte mig måhända lite ursäktande och sa att nej, men vi har bara ett rättsfall i Sverige, varpå de var ytterst imponerade och nyfikna på det rättsfallet. Jag delar helt den bilden liksom. Det kom just upp på den amerikanska agendan i och med det Westfield skolan heter, där ett antal elever hade religerats, tror jag, för att ha delat material. Så det har varit uppe i New York Times och det är ju väldigt hoppfullt, för att i och med att många av de modeller vi använder just nu kommer från USA, så det är väldigt viktigt att ta reda på ungefär hur rättsbilden ser ut där. Där finns ju en skillnad, till exempel det att här är ju genererade bilder likställda med riktiga bilder i det, liksom, typ om det är ett barnpornografibrott. Men i USA så ser reglerna annorlunda ut och det är väldigt beroende på vilken stat. Ja. Stämmer. Lagstiftningen skiljer sig åt. Kort tillbaka till barnen som det trots allt rör sig om. Om man upptäcker att ett barn i ens närhet har råkat ut för att någon har spridit bilder på dem, vad ska man tänka på? Vad ska man göra? Ja, som det ju är när ett barn har blivit utsatt för ett brott, så ur min synvinkel då, så är det ju för barnets skull det viktigaste är ju stöd och skydd för det barnet och hjälp, så att säga. Jag tycker det är en svår fråga, för att det finns ju lite olika. Det kan ju vara... Alltså det beror ju lite på också omständigheterna till. Vem är det som har spridit? Hur har barnet själv hittat det här? Eller sådär. Men om man ska hålla sig generellt så är det ju att närma sig det här barnet i ens närhet och ta reda på hur barnet mår och försöka ta reda på mer vad det är som har hänt och så på ett schysst sätt utan att skuldbelägga eller... Och givetvis också såklart ja, så är det ett brott som har begåtts. Och där är det ju olyckligt som vi nämnde tidigare att det är så svårt för barn och för vuxna att anmäla brott. Det vill säga man måste ringa in och eller fysiskt då gå till en polisstation för att anmäla det. Och det kan ju vuxna hjälpa barn med att göra det. Och där är det ju ofta så att barn tycker att det är väldigt obehagligt och kan tycka att det är väldigt jobbigt att polisanmäla och så. Men där behöver vi vuxna hjälpa till. Och det är ju också så att ett barn som varit utsatt för brott, där ska även socialtjänst vara inblandad och ha kännedom om det. Så det finns ju fler aktörer som kan hjälpas åt. En fråga till er alla. Vi har berört den här frågan tidigare på olika sätt, men en slutlig reflektion. Hur kan samhället i stort, de olika, alltså privata aktörer, rättsväsendet, forskarvärlden, hjälpa till att skydda barn när det gäller den här nya utvecklingen? Och från rättsväsendets sida så är det naturligtvis först att se till att lagföring sker. Det ingår ju det är ju ett av våra huvuduppdrag, så att säga. Och sen så tycker jag också det är viktigt att vi liksom nu bevakar det här. Hur kommer materialet mottas utav liksom domstolarna i slutändan, så att liksom inte gamla förarbeten får helt orimliga konsekvenser för när materialet bedöms.
Jag tycker också att vi bör få in mer teknisk kompetens på flera nivåer i samhället. Och det handlar ju både om hur man gör inom domstolar men även liksom inom när man skapar lagar. För det har ju ofta varit ett problem att det finns ekonomisk och juridisk kompetens men inte alltid teknisk. Och man måste försöka förstå vad kan vi lösa tekniskt och vad kan vi lägga på företagen till exempel att lösa. Men också vad kan vi inte lösa tekniskt om vi vill ha den här tekniken. Och vad blir då samhället ansvarigt för att lösa? Jag tycker att bilar är ett väldigt bra beskrivning av det här. Att vi vill ha bilar trots att de dödar människor. Och då har vi bestämt oss för flera regler som biltillverkare måste göra. Säkerhetsbälten, deformationszoner, men också saker som samhället gör. Körkort, trafikregler, vi har försäkringar, krav på försäkringar. Vi har sjukhus som tar hand om folk som skadas. Och liksom hela den här kedjan måste fungera, även för all sorts teknik. Sen kanske vi måste förstå mer av förövares psykologi och bakgrunden till att man liksom tänder på barn och liksom vi människor, alltså sexualitet är en väldigt stark kraft. Det är en stark drivkraft som inte går att stoppa helt enkelt, och det gäller ju både vuxna och barn där, så att det är ju någonting som ligger bakom alltihopa. Men hur kan vi få till en mer hälsosam sexualitet? Och som förövare, var vänder de sig? Eller, finns det någon... Ja, det finns det ju. Där är jag inte jätteinsatt, men det finns ju anonyma. Man kan ju vända sig anonymt och det finns aktörer. Preventell. Ja, precis. Via Karolinska Preventell, och det finns något som heter Preventit som Childhood har varit med och tagit fram, som Karolinska driver, som är ett anonymt online KBT-stöd. Så det finns hjälp att få, men tyvärr är det alldeles för begränsat, och samhället borde satsa mycket mer, för att det är ett otroligt bra sätt att försöka förhindra sexuella övergrepp, att människor som inte vill begå övergrepp ska kunna få hjälp att inte begå övergrepp. Ja, precis. Jag tänker att även de här människorna är liksom kognitivt tänkande som de flesta andra, och då borde man ju reflektera över att det jag gör är inte okej. Jag antar att många i grund och botten skulle vilja syssla med saker som är okej. Kan man få hjälp med det, så tänker jag att det är viktigt, precis som du är inne på, att man får hjälp både som barn men också förövare att ta sig vidare till en bra plats. Och även där så på tal om vad kan näringslivet göra, vad kan forskarvärlden göra, AI har en otroligt viktig roll att spela i att säkerställa att den hjälp som de olika metoder som finns för att nå ut till förövare, att man kan göra dem mer effektiva. Därför att det vi hörde tidigare under presentationen är det att efterfrågan på sexuellt övergreppsmaterial och antal personer som begår sexuella övergrepp eller funderar på att begå är otroligt stor. Det är tiotusentals personer på Darknet som svarar på enkäter och pratar om sina sexuella fantasier om barn. Vi ser Darknet-forum med hundratusentals användare. Och det är inte något som samhället på traditionellt sätt kan hantera utan hjälp av den nyaste tekniken. Det finns lite hoppfullt i det att det har visat sig att konversation med språkmodeller kan få folk att ändra åsikt till ställningstaganden runt till exempel klimat och så vidare. Så att det är också mycket möjligt att den sortens anonyma samtalshjälp som språkmodeller erbjuder. För att många språkmodeller, speciellt de stora, är ju tränade för att vara hjälpsamma på ett icke-toxiskt sätt. Skulle kunna hjälpa till. Och det är precis de frågorna vi jobbar med inom Stella Polaris, och bland annat så är vi jätteglada att se att Örebro universitet med sina AI-forskare har inlett ett samarbete med just Karolinska inom ramen av ett projekt som jobbar med förövarprevention, där man använder en modell som kallas motivational interviewing, och man nu ser över hur långsiktigt skulle AI kunna användas inom ramen av den stödmodellen för att se till att så många människor som möjligt kan nås av den och förhoppningsvis få hjälp.
Innan jag avslutar paneldiskussionen, är det någon av er, här är er sista chans om ni vill tillägga något. För att det är en fråga som engagerar. Och det har vi sett både i antalet personer som anmält sig för att lyssna på oss, och det har vi märkt här under den här diskussionen. Så sista chansen? Nej, jag tycker att ert svar på sista frågan var ypperligt. Så med det så vill jag tacka alla er som har lyssnat. Jag vill tacka panelen. Som ni hört så är det en väldigt komplex och oerhört relevant fråga där vi kanske har fler frågor än svar. Men det är det som gör det så viktigt att så många olika aktörer i samhället engagerar sig och funderar kring hur vi bäst kan skydda barn. Något vi vet som behövs, det är ju mer AI-experter involverade både inom näringslivet och inom forskning, och för det så behövs det bland annat ett mer diversifierat fält, och det är något som just Women in AI arbetar för. Vi behöver ett säkrare internet, vilket är det som Internetstiftelsen engagerar sig i. Och vi på Childhood, vi har ju över 20 år arbetat specifikt med att ta fram tekniska lösningar på hur man bäst kan skydda barn. Därför att vi tror verkligen på teknikens möjligheter. Och det är därför som vi också tror att vi kommer behöva AI för att bekämpa AI. Då återstår för mig att rikta ett varmt tack återigen till panelen, till våra talare, till våra medarrangörer och sist men inte minst till alla er som har deltagit och lyssnat idag. Och Susanne, du gav sista chansen till panelen. Jag vill ändå säga att det här var inte sista chansen utan tvärtom en inbjudan att fortsätta dialogen utanför webbinariet och för mig var det väldigt, väldigt hoppingivande att se vilket engagemang det här webbinariet rönte och hur många deltagare som anslöt och diskussioner som kunde ha pågått många minuter, timmar till. Så att låt oss fortsätta det. Vi på Childhood hoppas att vi härmed har bidragit lite till att öka medvetenheten, fördjupa kunskapen kring den här viktiga frågan. Vi har hört att det går väldigt, väldigt fort. Vi behöver samarbeta. Så låt oss fortsätta det. Vi söker alltid nya samarbetspartners, medfinansiärer, experter. Så vi ser fram emot en fortsatt dialog. Innan ni loggar ut för idag vill jag uppmana alla att klicka på länken som jag hoppas visas på skärmen nu. Och det finns en QR-kod som ni kan skanna och svara på några frågor. Tusen tack för idag.